Och då var vi här igen, Stefan. Ja, ännu en gång Veckomagasinet på öppna kanaler, va? Ja, det är så det heter. Du har snappat in helt rätt kanal. Precis, och jag var ju nydebuterad ju förra veckan. Men nu känner jag mig varm i kläderna igen. Så det gäller att jag tar lite avstånd då? Så du... Nej, det ska du. Nej, okay. Ja, absolut inte. Däremot så kan vi inte stå här och tjabba, för vi har otroligt späckat program otroligt idag igen. Mycket. Ja, som alltid. Vad är det för något vi kommer att stöta på? Ja, det är ju allt möjligt. Vi kommer bland annat att uppmärksamma att det var barnens dag. Den 13 maj var det, så det är ju en liten tid sedan. Men det finns ett spännande inslag från Svenska kyrkan om detta. Ja, precis. Sen ska vi också ta och be oss till ett jubileum. Ja, femårsjubileum. Och det är lite långt namn här, men jag ska försöka klara det. Linnéuniversitetets spetsforskningscentra. Det handlar om. Och dagen, vad kallar de det? För det var lite enklare. Ja, det var kulturmöten då. Ja, precis. Det kommer vi också att stöta på. Ja. Och sen kommer vi att få blicka in lite festivaler. Precis. Estetiskt program på Katedralskolan bjuder på festival i Linnéparken. Mm. Och? Klubbfestival. Och det var på campus, va? Det är på campus, Linnéuniversitetet där borta. Och så hade vi ju den stora begivenheten som vi även uppmärksammade förra veckan, Pride. Och det avslutades i lördags med Pride-parad och vi var givetvis där. Helt klart, och det är ett inslag på 7 minuter. Det är lite exklusivt just för att det är Pride. Ja, det. Men om vi nu ska blicka på första grejen vi ska ta tag i. Ja, då blir det den gamla vanliga, eller jag är så himla gammal, det är det inte, men veckans fråga. Och veckans fråga den här veckan. Spelar du något instrument? Spelar du något instrument? Nej. Har du någonsin funderat på att göra det? Ja, men då var jag liten. Då var jag ju typ 8 och ville spela blockflöjt eller något sånt. Jo, det har jag gjort. Jag har försökt, men jag får inte riktigt tid för det. Nej, jag spelar ingenting. Prova. Musik är typ i skolan, men inget annat. Roliga vi var. Inte aktivt just nu. Men du har gjort det? Ja. Vad då? Jag spelar gitarr och piano och orgel och blockflöjt och tvärflöjt. Det var ju inte dåligt det. Nej. Jag har spelat gitarr när jag var yngre. Ja, det har jag. Och mandolin dessförinnan, men det var länge sedan. Varför slutade ni då? Ja, säg det. Jag ångrar det nu. Just idag när jag ställer frågan? Nej, men jag har gjort det länge. Jag har tänkt ta upp det ibland, men det blir inte av. Nej, det är tiden tror jag. Jag låter min flicka spela nu för tiden och lyssna. Spelar du något instrument? Nej, det gör jag inte. Men du har gjort kanske? Jag har en gitarr hemma, men det har aldrig blivit något bra av det, tyvärr. Men du har provat någon gång? Ja, det har jag gjort. Hur kommer det sig att det blev just gitarr då? Jag tror det är lättast tillgänglighet. Det är lätt att köpa en gitarr. Har du tagit lektion någon gång? Nej. Spelar ni något instrument? Nej. Nej. Har ni någonsin gjort det? Ja, det har jag gjort. Saxofon tror jag och piano. Men det gick åt helvete. Alltså, vad hände då? Nej, det funkade inte. Nej. Nej. Du framträdde inte? Nej. Inte mer än framför spegeln. Spelar du något instrument? Nej, inte längre. Jag spelade lite gitarr innan. Hur kommer det sig att sluta? Så jag hade inget intresse direkt för det. Var det för svårt? Man trasslade in sig i strängarna? Ja, det var svårt. Vad var det som fick dig att vilja börja spela gitarr från början då? Det var roligt då. Men det var när jag var liten. Men då var det var ganska roligt. När du började, lärde du dig själv då eller fick du gå i skola? Så jag gick i skolan. Vanlig skola eller musikskola? Vanlig skola. Vad tycker du om att en del förespråkar att man ska ta ner antalet timmar av de estetiska ämnena i skolan? Tråkigt. För det är mycket bättre om man lär sig så istället för att räkna matte och sånt. Att man lär sig spela och sånt. Man kanske behöver både och? Ja, men inte lika mycket matte eller sånt. Man kan spela instrument också tycker jag. Vad tycker ni om det? Att det är en del som vill plocka bort de estetiska ämnena från schemat? Jättedåligt. Ja, inte alls bra. Det är synd. Nej, men det är väl jättetråkigt. Det är ju jättebra med estetiska ämnen. Varför är det så viktigt med estetiska ämnen? Ja, men så man kan utvecklas på olika sätt. Och... Nej, men jag tror det är jättebra. Man får
Ja, men chans att utveckla sin estetiska sida redan från ung ålder, det är väl kanon. Det tycker jag är väldigt tråkigt. Det behövs ju också. Det gör ju liksom att det blir roligare i vardagen liksom. Man blir på bättre humör. Man orkade med teorilektionerna liksom när man fick ha praktiskt i skolan, tyckte jag. Ja, det tycker jag med. Ja, det tycker jag är lite tråkigt, för jag tror att de estetiska ämnena utvecklar människor på olika områden. Människan lever inte av bröd alena. Nej, man behöver både kreativitet och tro och lite av varje. Allting som görs för att ta väck kulturella och sådana här, jag säger inte udda saker och ting, men sånt som stärker människan i sitt liv och gör människor gott, det vore straffbart att försämra för det. Men det är ju tyvärr så. Det dras pengar från kultur och alltihopa. Ja, men spelar du något instrument, veckans fråga? Ja, gör du det? Ja, röst har jag, så jag sjunger. Det är ett instrument. Ja, det är inte dåligt. Själv spelar jag ett instrument, men jag avslöjar inte vilket. Nej. Nej, för nu handlar det om att vi ska besöka årets uppslaga av klubbfestivalen på campus i Växjö. Men inte riktigt på en gång. Inte riktigt på en gång, utan vi ska först ta och blicka tillbaka till veckans fråga, och då handlar det om Katedralskolans estetiska program och deras festival som de arrangerade i Linnéparken. I Linnéparken, och här händer märkliga saker. Vad är det som händer egentligen? Alltså det som händer är att vi har flyttat ut det estetiska programmet ifrån våra lokaler, och nu får folk se vad vi håller på med helt enkelt, och då blir det så här knasigt. Estetiska programmet, fem inriktningar. Vi har bild och form, vi har dans, vi har modedesign, vi har teater, musik. Fick jag med alla? Det blev nästan, ja precis. Ja. Och här så representerar jag ju bilden av en konstutställning. Och dansarna kommer dansa både på scenen och ute i parken. Och musikerna kommer spela på scenen. Och vi kommer också ha monologer på scenen. Att behöva sitta här helt ensam. Ja, och morgonen är inte så rolig heller. Behöva vakna och undra om någon någonsin skulle saknat mig om inte jag klev ur sängen. Ja, och sen finns ju natten också. Ligga där och tänka på alla de här dumma sakerna jag har gjort på dagen. Är det första gången ni gör detta? Nej, det är andra året, och man kan säga att själva konserten som är ikväll, den har funnits i många, många år. Men förra året så flyttade den ut, och så bjöd musiken in de övriga inriktningarna att vara med också. Så det blev en festival helt enkelt. Varför är det viktigt med det estetiska programmet och estetisk undervisning, eller vad man nu ska kalla det? Det är ju jätteviktigt. Det är ju en del av vårt samhälle, konsten. Och att elever samtidigt som man läser ett högskoleförberedande program får jobba med de här fantastiska delarna av sig som har konsten i sig. Det är ju otroligt viktigt för det kreativa tänket och för välbefinnande också. Ja, men många som har slutat det estetiska programmet säger ju att det de har haft väldigt mycket nytta av i livet är att de har fått möjlighet att stå på scen och att vara i centrum, som de får här på festivalen verkligen. De vågar tala inför en publik även om det inte har med något estetiskt ämne att göra. Inte bara inför en publik, utan i ett sammanhang kanske de vågar göra sin röst hörd. De får vara med i många sociala projekt där vi försöker göra skillnad i samhället, och det drivs ju många ungdomar utav nu. Så det är en av våra ledstjärnor också på estetiska programmet. Vad skulle ni för råd till de som funderar på att söka till den här utbildningen? Gör det. Våga ja. Söka och våga lita på. Vi slåss för fortfarande lite, tycker jag, mot att många föräldrar tror inte att det är högskoleförberedande, men det är det. Och ger en allmän behörighet samtidigt som man då kan söka vidare till högre konstnärlig utbildning.
Det är både det, både konstnärlig utbildning men också egentligen till vilket universitet som helst. Så det är ju likställt med samhälle och ekonomi. Och det tror jag inte alla vet. Men så får man också den här andra delen, det kreativa på köpet här också. Jag ska inte säga på köpet för det är en jätteviktig del. Det är den som vi brinner för. Alltså vårt fokus på musiken är ju att man ska bli bra på musik. Och sen är det ju många elever som såklart funderar på det där. Men jag skulle säga att de flesta är inte riktigt där hos oss. Sen är det ju många som såklart börjar frilansa. Det är ju det handlar om och det är det du pratar om. Det är ju stenhårt att vara frilansande musiker. Så väldigt många som är det idag. Det finns ju ett fåtal som kan leva på det. Medan många andra har ett annat yrke också. Så det är klart att peppa dem till att våga satsa. Det har vi väl med oss. Kan du berätta, vad är klubbfestivalen? Det är en festival som anordnas av klubbs medlemmar. Och det är en drogfri festival eftersom att vår förening då är drogfri. Och kulturell festival, så vi har många, försöker få med alla kulturyttringar som finns. Och det är olika personer som anordnar den i år då. Och i år var det vår tur. Vad är det som händer här idag? Idag kommer vi ha mycket livemusik på en stor scen och en liten scen i ett tält. Sen har vi en målarkub som är precis bredvid oss här. Det serveras mat och det är en hoppborg bakom oss här också. Man hänger runt lite workshops, lite pärlworkshops, gör sådana här fina armband som vi har gjort. Mm. Jag lyssnar på körmusik. Ja, precis. Ja. Och så har vi musikquiz. Två varianter. Ett vanligt Spotify musikquiz och ett live musikquiz där ett liveband kommer att spela sen ikväll. Som ett quiz fast det är live musik istället. Så det är nog den delen som jag har jobbat mest på. Vi har ju det musikquizet tillsammans med Pride. Så vi har ju ett samarbete så vi står med i deras programblad. Och temat för Pride i år är ju frihet. Så vi har ju också tema frihet på vårt quiz då. Vad gör ni här på klubbfestivalen idag? Ja, vi umgås och njuter av livet. Jag är här för att lyssna på ett band som heter Hank Wood. Och grillen är framme också. Ska det vara grillen sån här då? Ja, det är klart det ska vara grillen sån här då. Annars så är det inte riktig fest. Det är sol och det är sommar. Det är lika med grill liksom. En passande dag för festival helt enkelt. Vad gör ni här idag annars? Vi tar det lugnt. Vi har grillen igång och umgås, lyssnar med musiken. Ja, hur är det att glassa en sån här vacker dag? Jag flugare. Vädret hade kunnat vara bättre. Men det funkar. Man är aldrig riktigt nöjd med vädret i Sverige, är det inte så? Precis. Vad gör ni här idag? Ja, vi kollar på banden. Har det gött. Vad hittar man på annars så här i slutet av terminen på universitetet? Ja, man hänger på ängarna rätt mycket när det är fint väder. Hur är det att få ha lite musik och njuta av en sån här dag på campus? Ja, det skadar inte. Bra med lite omväxling. Vad målar du för någonting? Nej, jag målar bara lite sommarinspirerade blommor. Är det sånt man blir inspirerad att göra en sån här vacker dag? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är jättehärligt här idag. Vad jag vill se med bilden är att det är sött, att det uttrycker gullighet och att det är väldigt, väldigt gulligt. Jag tycker det ska låta sånt är väldigt gulligt, så det jag uttrycker med bilden att den är väldigt söt. Men samtidigt också väldigt varm, också att det är kallt. Och apropå musik, Dennis, så har vi ju ett musikprogram på gång. Ja, det är premiär för det snart va? Precis, och det hette Musikmagasinet. Och det kan du se här på Öppna kanalen den 1 juni klockan 18, första programmet. Och alltid på webben. okvplay.se. Precis. Och om en liten stund, vad ska vi då ta och göra? Jo, då ska vi ta och be oss till Stadsbiblioteket. Ja, biblioteket var det faktiskt.
där Gunnar Fur och Peter Forsgren berättar om femårsjubileum. Forsgren, ja precis. Ja, Forsgren. Ja. Många tänker på Foppa, men så var det inte. Ja, de berättar om femårsjubileumet för Linnéuniversitetets spetsforskningscentra. Och ämnet var kulturmöten. Ja, men först då ska vi ta och kolla in lite barn. Ja. Vad handlar det om då? Det handlar såklart om barnens dag. Barnens dag den 13 maj och vad vuxna kan lära sig av barn. Och det är Svenska kyrkan som har skickat in det. Jag vet inte. De kan lära sig det som kanske inte fanns på dem när de var små. Vad tycker du att vuxna kan lära sig av barn? Leka. Vi behöver uppe. Vuxna kan liksom vara mer så här pratiga. Alltså självklart pratar barn väldigt mycket också. Men liksom typ på utekväll. Ja, och då så bara... Och så pratar de ju jättemycket så... Köpa glass. Och sen typ de kanske har glömt bort typ som äppelträdstycke och då är det först ett blommande träd, sen frukt och sen är det frö och sen blir det en planta och sen blir det ett sen börjar det om så ja. Ja, det kanske inte var likadant i skolorna då. Hitta en platta. Hitta en plattan? Gula. Man vill inte att någon ska bestämma den. Så, hej då. Vad är det som händer här idag? Det här centret Concursus, som är ett av Linnéuniversitetets spetsforskningscenter, firar femårsjubileum idag. Och det gör vi genom att ha en rad offentliga föreläsningar här under hela dagen på Stadsbiblioteket i Växjö. Vad är det för sorts föreläsningar? Det är föreläsningar som utgår från den forskning som har gjorts på centret under ett antal år och som vi idag vill berätta om för en större publik. Kan du ge ett exempel? Vi har hört om ett besök på en liten ö i indonesiska övärlden där man kulturer möts mellan islam och traditionella indonesiska kulturer. Vi har hört om en svensk och en Kiowa-indian i Oklahoma. Vi har hört om tolkar i det svenska välfärdssystemet som hjälper människor som kommer från andra länder att kommunicera med svenska myndigheter. Och vi har hört om barnlitteratur och bilder utav resor till fjärran länder i barnlitteratur, bland annat. Varför är det här viktigt? Det är viktigt eftersom Sverige är ju idag ett mycket mångkulturellt land och människor kommer från olika håll i världen. Och just den här forskningen som vi gör är ju inriktad på kulturmöten. Och att ibland är så att människor från olika kulturer har olika tolkningar av verkligheten, av historien och att de inte alltid är harmonierade med varandra. Och det måste man hantera på olika sätt i vårt vardagsliv, inte minst. Det tror jag man har. Men en viktig utgångspunkt för vårt centrum och den här forskningen det är det att människor lever i, som man skulle kunna uttrycka det, samtidiga världar. Vi har olika, även vi som bor i Sverige lever på olika sätt och känner igen att vi ofta förhandlar och förhåller oss mellan olika kulturer eller olika sätt, förväntningar som vi måste balansera. Och tittar man sen runt om i världen så blir det ju ännu fler sådana här möjligheter som förekommer samtidigt. Och därför inte, det finns inte en svenskhet eller en annorlundahet utan det finns många. Och vi vill försöka både visa att de hittat sätt att hitta olika sätt att visa på att de finns, men också betydelsen av dem och att det betyder någonting för hur vi uppfattar och hur vi talar om världen och hur vi försöker också när vi försöker mötas kring de här olikheterna att erkänna att de finns, vara tydliga med vad de är och att därför också betona metodologier eller sätt att arbeta på som gör att man
tar till sig olikheterna och lyssnar till dem. En annan sak som också är viktig är ju att lyfta fram den koloniala historien, Europas, för den tycks ibland vara glömd. Och som svensk kommer man kanske ännu lättare, för vi har inte haft några kolonier att tala om, och då tror man att det där är någonting som inte vi har med att göra. Men själva verket är det så att världen är väldigt präglad av det här koloniala arvet, och mängd av flesta människor på jorden har på något sätt erfarenhet av den. Och det är en viktig kunskap. Vad är den vanligaste missuppfattningen bland svenskar? I vårt perspektiv är det här jag nämnde, att man tror att vi har ingenting med kolonialism att göra. Och då glömmer man ju samtidigt att vi har en ursprungsbefolkning som ibland har hanterats ganska illa, och det kan Gunlug berätta mycket om. Ja, förhållandet mellan svenska kronan och samer från lång tid fram, och som sedan har övergått till relationen mellan samer och svenska staten. Och det gäller ju även de andra nordiska länderna, Norge och Finland, men även till viss del Danmark. Och så vi har också arbetat mycket med att skapa en grupp som tittar på just nordisk inblandning i kolonialism på olika sätt. Dels genom intern kolonialism i Norden, men också då hur de nordiska länderna har medverkat i andra koloniala projekt, och hur kolonialismen har avsatt mönster i Norden, även om inte de nordiska staterna var delaktiga, utan men genom handel till exempel, och genom kulturell produktion som har sin utgångspunkt i en kolonial förståelse av världen. Och under den här dagen så arrangerades det många föreläsningar, och en av dem, Stefan, den ska vi ta och kolla in på onsdag. Det är Johan Höglund om kulturmöten och dess gränser i populärkulturen på onsdag den 25 maj klockan 18. Eller då på webben okvplay.se. Kunde inte sagt det bättre själv faktiskt. Och i lördags då avslutades ju Prideveckan. Vi pratade mycket om den förra veckan. Och det var närmare 9000 personer som tågade med den stora Pride-paraden. Och vi var där och täckte in detta. Vad är det som händer här idag egentligen? Ja, det som händer är att Växjö manifesterar för frihet, kunskap och kärlek. Att alla människor har lika värdighet och får vara precis så som de vill. Att all kärlek är bra kärlek, helt enkelt. Varför är det så viktigt att manifestera det? Ja, för att jag tror på att om vi är öppna mot människor som definierar sig själva som HBTQ-personer, så är vi öppna mot andra människor från ett annat land eller annat religionstillhörighet eller någonting annat. Så det är viktigt att vi manifesterar för att all kärlek är bra kärlek. Men alla människor som är här är inte HBTQ-personer? Nej, det är det inte. Vissa definierar sig själva som HBTQ-personer, vissa är det, och vissa stöttar HBTQ-personers kamp. Vi kanske ska reda ut lite grann vad den här förkortningen egentligen består för. H och B, det är väl homosexuell och bisexuell. Det tror jag de flesta har koll på. Men transpersoner är T och Q är queer. Men exakt, vad är en transperson och en queerperson? Transperson kan vara en som är transsexuell, som är född helt enkelt i fel kön och definieras inte i det könet som den är född i. Och queerpersonen är en person som inte tror på att det finns något bestämt kön, utan man kan vara en han eller en hon eller en hen eller vad som helst. Att man ifrågasätter normer helt enkelt. Så att man är allt eller inget? Ja, det kan ju vara precis så som du själv vill definiera dig.
Men när vi pratar om transpersoner, då betyder inte det att man måste ha utfört någon form av operation, utan det är mer hur man känner sig. Nej, transpersoner är ett paraplybegrepp för transsexuella. Transsexuella är de som återgår till sitt rätta kön. Det oftast innebär att man kanske opererar sig eller gör en korrigering. Sen är transpersoner också en del av transvestiter, det vill säga att man klär om till det motsatta könet. Och då är det bara kläder. Det är ett brett begrepp då i så fall. Ja, så är det. Vad har du för förväntningar på den här dagen då? Ja, jag har förväntningar på att alla kommer ha fantastiskt kul. Vi kommer också påminnas om att det finns människor runt om i vår värld som inte har möjlighet att gå i den här paraden. Personligen kommer jag gå för dem som inte har möjlighet att gå. Någonsin kanske i sin livstid, i sina länder. För att vi behöver tänka att även om i Sverige och i Växjö är det relativt bra, så är det inte så himla bra i andra delar av världen. På vilket sätt påverkar detta då att ni gör detta just i Växjö och övriga världen? Man uppmärksammar hbtq-personers livssituation. Det betyder också att växjöborna är med och stöttar det som vi försöker uppmärksamma. Vi vill ju stödja, utveckla och förbättra personers möjligheter och liv. Och det påverkar, det sprider sig. Just nu är det runt 60-tal parader i Sverige. För 10 år sedan var det inte alls lika många. Så det sprider sig att det här är, att en öppen stad är öppen för alla, är någonting bra för oss alla. Men de här veckorna och dagarna, paraderna, de är inte samma dag över hela landet? Precis, man försöker se till att man inte krockar, i alla fall i närområdet, så att det inte blir samma datum eller samma helg. Och hur många gånger har det anordnats i Växjö? Det här är 3:e året i rad. Märker du någon skillnad på första gången och nu? Ja, det är många fler organisationer, företag, föreningar som är med och gör programmen, föreläsningar, föreställningar. Många fler som är paradekupage som är anmälda, så absolut. Det händer mer och mer saker för varje år. Och nu är det den stora finaldagen för den här året? Ja, precis. Om bara några minuter, så jag måste hinna förbereda mig för det nu. Kort då bara, vad kan man förvänta sig i paraden? Ja, man kan förvänta sig mycket stolthet, mycket kärlek, mycket frihet helt enkelt för alla människor som går här idag. Och att vi har roligt också. Härligt, lycka till. Tack så mycket. Varför är du här idag? Mycket enkelt. Jag tror på människors alla lika värde. Och det här är ett bra sätt att manifestera det på. På vilket sätt manifesterar sig att man går i en sån här parad? Ja, alltså, på ett sätt så kan man ju säga så här. Jag tycker egentligen att det är väldigt tråkigt att det här överhuvudtaget behövs. För det är ju så himla självklart. Men det är ju inte helt självklart ännu. Så det är klart att vi ska gå här. För någonstans så handlar det om att uppmärksamma frågan. Och man kan kanske ha lite olika ingångsvärden i det. Men för mig är det verkligen människors alla lika värde. Och vi måste, tycker jag, lyfta fram det på något sätt. Och det är ett enkelt sätt att göra det på. Men är det verkligen så att det inte är självklart längre? Jag tycker det känns som att alla är väldigt positiva. Ja, det känns så. I synnerhet i Växjö kan man väl konstatera. Det känns väldigt öppet och glatt här. Så att det närmar sig säkert. Men det är nog många människor som fortfarande upplever kanske en otrygghet och så i det. Att kunna komma ut till exempel. Och jag menar, ur mitt perspektiv, jag är ju själv heterosexuell. Men jag tycker att någonstans måste ju alla kunna älska vem de vill. Så att det... Sa du metrosexuell? Ja, självklart är jag metrosexuell. Vad betyder det exakt? Ja, jag har lärt mig det ordet av min svärfar en gång i tiden. Och det betyder ju att man är oerhört snyggt klädd gärna och att man är väldigt stilig. Men jag sa dock heterosexuell. Okay, ja. Vad tyckte du sa mer? Men det var intressant att veta i alla fall. Ja, så är det. Vad har du för förväntningar på dagen då? Ja, bara ha jävla roligt hoppas jag på. Ja, och du var ju ute där. Ja, det var ju jag och Avdi som var ute och bevakade festivalen. Och det var otroligt mäktigt, det måste jag faktiskt säga, att se alla dessa människor. Både de som stod och tittade på och de som tågade i tåget. Och apropå Avdi, ja, så är det ju ett nytt program som ska ha premiär här nu på måndag på Öppna kanalen. Samtal med. Ja, precis. Samtal med. Och då är det Avdi som har lite gäster.
Ja, han har alltså det är en person och det är biskopen som tar upp premiären på måndag då. Biskopen Fredrik Modius heter han. Ja, precis. Jag tänkte att i hela serien så blir det mer än en gäst. Men, absolut, men ja, måndag... det kommer vara en gång i månaden. Ja, så missa inte det 18.00 på måndag på Öppna kanalen eller på okvplay.se heter det va? Ja, stämmer bra det. Jaha du! Ja, då är det slut. Kan man inte tro att det skulle gå så fort. Alltid går det lika fort, Stefan. Precis. På återseende, trevlig helg!